Fick även en liten kaffe och en två mackor. Jag funderar på att ta en liten nattpaddling här. Jag ser upp med månen. Och det är väldigt, väldigt lugnt. Ska över en fjärd. Jag ska se hur lång tid det tar. Ska ladda om lite batterier och sånt. Sen är det Sand, tror jag, som gäller. Sundsvall är alltså passerat. Och är på väg upp i Sanna Sundegård inland, alltså öster, och det är hemskt att se här med den fina sandstranden. Långt bort där. Så vi ska kämpa på här lite grann. Paddlade en bra stund men slutade framåt ett tiden. Mitt emellan Gavviksfjärden. Så det är upp mot höger. Så lätt att vara kall. Man får väl bli grönt kallare. Man får väl
kämpa lite. Läsarsamtal från en som har fått frågan, vad driver än att göra sådana här saker? Jag tänkte på det lite grann, mycket är ju att det är vackert. Man kommer till saker och ting som ger en samklang i ens bild. Andra grejer, nu när jag körde över en storflå fjärr, man tog med blåst ett tag. Skämma till sig, komma runt där, skås upp. Det känns också sådär att det är småmäktigt att det lugnar ner sig om man sitter och tittar på fyra. Inre tillfredsställelse eller jag vet inte vad. Vi återkommer till den här lilla frågan. Dödmansskäret, 3 kilometer paddling från Ratan och lite mycket grynder i mörker plus lite skarpigt så det var lite mer till att ta de 16 kilometerna. Det är ett bullerskansfält som man kan se där. För att se strandlinjen hur den har liksom förändrats tidigt. Satte upp tältet en bit bort och det ser ut på dagen. Det verkar vara lite spännande där borta med sandbank och